Sjukt. Dalsan, Dalsan! Fram med plock och stöt, fram, inte här, här! Det är samling i mitten, samling i mitten. Samling i mitten. Bra! Samling i mitten. Klubban i isen! Klubban! Klubban i isen! Thank you.
Glömde du ditt vatten? Skyll dig själv. Jag vet inte vad jag... Ni får väl fråga där borta i båset. Yes, gamla vanliga. Ja, kör så här. Kolla på mig. Kolla på mig. Du håller stolpen. Låtsas att pucken är där. För alltid följa pucken med blicken. Vi låtsas att den är där. Sen kommer pucken upp dit. Ut hit till sträcket. Butterfly. Alltså grundpositionen. Din. Butterfly upp. Sen är det shuffla. Klubban i isen, shuffla, shuffla till det här sträcket. Butterfly upp, in i målet, ut i målet till det här och sen kommer skott. Nej, dit, shuffla, sen är det butterfly. Bak i målet och ut. Härligt! En gång till. En gång till! Nej. Butterfly shuffla över dit. Butterfly shuffla, shuffla, shuffla. Nej. Butterfly där. Shuffla över hit. Butterfly. In i målet, ut. Sen är det skott här. Bra. Var noga med att ha klubban i isen och stöt och plock uppe. Så jobbar du bara shuffla över. Shuffla, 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 shuffla. Okej. Klubban i isen också. Backa in och ut. Bra. Riktigt bra. Shuffla, shuffla, shuffla.
Kolla var du står någonstans. Du står inte i mitten av målet. Kolla nu, kolla bakåt. Andra sidan. Där ja. Bra. Bra. Ja, han har ritat fel. Men du ska... Du bryr dig inte så mycket om sträckorna. Ha koll på målet bakom. Nu kör vi från andra hållet. Vi börjar här, shuffla över hit. Okej? Vad hände? Vad hände? Sitter på knät. Precis ovanför. Kolla var du står någonstans. Där ja. Bra. Bra butterfly. Kan Jesper, kolla du axeln, jag tror jag har fått skott på benet. Shuffla, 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 shuffla. Bra! Upp, in i målet och så ut. Härligt! Bra, Charlsson! Du, när man tar med stöten så vill man att den ska studsa ut mot sargen. Samma sak när du räddar med benskydden. Försök att få den ut i hörnerna. För då, om du studsar rakt ut så blir det retur, eller hur? Tänk på det. Försök att styra puckarna utåt. Samma sida. Bra! Titta på mig! Där ja! Utåt! Slå ut den! Slå ut den ditåt! Bam! Så att den studsar utåt. En gång till! Kom igen! Bra! Backa in! Mitten av målet och ut. Bra. Mycket bra. Ta andra sidan igen. Andra sidan igen. Försök, kolla, titta på en annan sak. När du går ner i butterfly, då ska händerna uppåt. För du går ju ner. Ser du det? Precis, när du går ner med kroppen. Ja, men du ska ju hela tiden klubba i isen så att du följer med. De stannar kvar. Hänger du med? Kör därifrån. Bra. Bra. Backa och fram. Härligt. Snygga plockar, gubben. Mycket bra jobbat. Ta andra hållet. Härligt! Och så byter vi håll. Bra shufflat! Bak in i målet, ut på skott. Oh, bra räddat! Roterar! Max Norin! Bra kört! Nästa! Tja! Hur känns det? Fick ett slagskott på benen. Va? Skjuter på hårt. Känns det bättre nu? Mm.
Okej, okay. Den här kan du, eller hur? Butterfly, upp, shuffla över hit. Chup, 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 chup. Butterfly, upp, in i målet och så ut på skott i mitten. Så byter vi sida efter tre gånger. Okej? Okay. Men nu måste jag butterfly. Bra! Shuffla, shuffla, shuffla. Butterfly, upp, in i målet, ut på skott. Härligt! Du har den, du har den. Snyggt. Kör en gång till. Mycket bra! Mycket bra! Mycket bra! Bra blick! Mycket bra blick! Du följer pucken efter att du har räddat den och ut i hörnan. Mycket bra. Känns det bra? Ta det andra hållet nu då. Bra, bra räddat. En gång till. Bra butterfly. Shuffla, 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 shuffla. Är det bra räddat? Bra blick. Han har så jävla fina reflexer. Ja, det är bra. Då tar vi andra sidan. Bra. Det är bra. Mycket bra blick. Kör vi den sidan. Försök att ha händerna här hela tiden. Där är bra. Det är bra. Härligt. Snyggt. Fortsätt. Andra sidan. Håll händerna uppe hela tiden. Där är. Det känns inget bra. Säg till om du vill vila. Bra! In och ta ut. Är det bra? Snyggt! Axel, när du shufflar, försök att göra små, små, små steg. Alltså, du ska ju bara putta med den så här. Pum, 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 pum. Hänger du med? Hänger du med? Testa! Bra, bra, bra! Upp med handskarna hela tiden! Ja, det är bra. Bra kört. Gurra, den här kan du.
Butterfly, shuffla, butterfly, in i mål, ut på skott. Butterfly, shuffla, hit, butterfly, in i målet, ut i mitten på skott. Okej? Okay? Och så kör vi den tre gånger därifrån, så kör vi tre gånger därifrån. Nej, shuffla! Shuffla! Bra, upp med handskarna! Det är bra! Bra kämpat! Upp med handskarna hela tiden! Bra! Kolla vart du står någonstans! Där ja! Syn! Syn! Tar vi andra hållet, Gurra. Därifrån dit. Bra, upp med handskarna. Mycket bra. Klubban isen. Där ja. Upp. Gurra, Gurra. Baklänges in i mål och sen ut. Kolla vart du står. Kolla vart du står. Där ja. Härligt. Backa och ut. Kolla vart du står. Där ja. Snyggt fångat. Tar vi andra hållet va? Bra. Handskarna är uppe hela tiden. Stolpe! Shuffla, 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 shuffla! Där ja! Det är bra! Shuffla, shuffla, shuffla. Bra Gurra! Och så in bak. Och ut. Titta inte så mycket på sträckorna. Försök att åka och ställa dig. Du vet ju vart målet är. Ställ dig mitt framför pucken. Pucken ska styra dig, inte sträckorna. Okej? Okay? För nu hamnar du väldigt mycket åt det här hållet hela tiden. För sträcket är inte i mitten. Tänk på det. Andra hållet, Gurra! Shuffla, shuffla, shuffla! Bra! Bakåt! Och framåt! Bra, Gurra! Härligt! Ser du? Där tar du den! När du står rätt så tar du den! Mycket bra jobbat! En gång till, samma sida! Upp med handskarna! Klubban isen! Härligt! Snyggt! Andra sidan! Shuffla, shuffla, shuffla! Bra kämpat, Gurra! Bra! Mycket bra! Andra sidan, andra sidan, andra sidan, andra sidan. Bra Gurra! Härligt! Mycket bra Gurra! Hur känns det där då? Har du ont i foten? Varför det?
Vet inte. Vilken fot har hon fick? Var på insidan eller? Va? Inne i foten. Oj. Ja, prova. Testa andra hållet igen då. Härligt Burra! Kolla röda, han är rödare än tröjan. Härligt! Ja, andra sidan igen då. Bra Gurra! Det gör inget! Bra! Bakåt! Klubban i isen! Åh, nu var han trött, eller hur? Var du trött? Orkar inte mer. Bra kämpa. En gång till. Börja därifrån. Bra! Så fram på skott. Ja, men nu gick det i alla fall ner. Det var ju bra, eller hur? Jag vet att du är trött. Jag är lite taskig där faktiskt. Jag bara kör 20 gånger till. En sista då, Gurra. En sista nu. Kom igen. Kom igen, en sista, Gurra. Bra kämpat! Du är duktig! Ja, en omgång kvar. Kom igen Gurra, kämpa! Kan du den här? Ut, butterfly, upp, shuffla, butterfly, upp, in i målet och så ut på skott. Nej, bra! Bra! Du har den! Snyggt! En gång till, Max! Ja, då tar den där. Jättebra! Bra! Ooh! Snyggt! Du behöver bara göra två butterfly. En gång här. Och när du gått över, en gång där. Sen in i mål. Och så när du kör från den sidan är det där och sen där. Okej? Okay? Kör från det hållet. Upp med handskarna! Och klubban i isen. Där ja! Härligt! Bra räddat! Andra sidan. Kämpa, nu är du trött. Kom igen, kämpa! Härligt, mycket bra! Andra sidan. Shuffla, shuffla, shuffla. Härligt! Andra sidan. Klubban i isen. Klubban i isen. Alltid klubban i isen. Där. Och så upp. In.
Är det dåligt skott? Eller hur? Bra kör. Andra sidan då. Hela tiden jobba med handskarna upp och ner. Där ja. Ja, det är synd. Nästan. Andra sidan. Bra! Är du trött? Härligt! Ja, det är nära. Bra kört. Andra sidan. Där satt den. Snyggt. Bra. Tänk på handskarna när du går ner, okej? Okay? Klubban är alltid i isen, men när du går ner då ska händerna... Ser du att de stannar när jag går ner? Mm, tänk på det. Där ja, bra! Klubban i isen! Upp med handskarna, bra! Bra räddat! Härligt! Ni kan stå kvar till här. Johan! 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 Ja, vi kör. Vi är färdiga nu. Ja. Låt dem förklara. Kör bara en massa sköna skott på dem. Jobba handskar hela tiden. Stöt, stöt och bara jobba med den. Och ta upp snicken. Följ med. Är ni med? Ja. Det är bara att nysa. Vet du fler? Vi tar bara och tar något ut skott. Nu blir det bara skott, okej? Okay? Nu blir det bara skott. Bara skott! Bra! Bra rädda! Härligt, bra blick! Hela tiden följa pucken med blicken. När den studsar iväg, okej? Okay? Bra! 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 Härligt! Det är bra! Mål! Bra!
Bra! Snyggt! Bra! Härligt! Bra! Bra blick! Samla puckar, grabbar. Jag ska göra lite mindre. De är bara 3 mot 3, så jag brukar ställa dem så här. Där i den. Så flyttar vi ner linjen till toppen av teckningscirklarna. Har vi några puckar? Jesper! Tre puck! Byt till kön. Okay.
Ta den där. Bra Oskar, bra fart! Bra på, jobba! Ja, grym för, kom igen! Bra Oskar! Ny fart, byta! Oskar! Här, ner på knä grabbar. Ner på knä. Bra kämpat Julian, fortsätt. Bra Seb. Oops. Bra Oliver! Jag tog upp. Bra Clifford! Bra målet! Det är bra Clifford! Bra, bra skott Theo, bra räddning. Bra, fortsätt kämpa gula. Bra kämpa Theo, snyggt, bra pass. Byte! Bra kört! Bra kört! Ta den här! Är synd! Bra målet! Oj, bra kämpa! Bra Seb! Bra Louis! Bra! Bra skott Louis! Bra! Här gubbar, backa! Bra Leo! Bra kämpat Seb! Henning körde för mig. Det är ett år till mina skridskor. Det är bara 11 minuter kvar. Men då kan jag köra mitt bästa man. Det har du väl redan gjort. Jag tycker du var jätteduktig. Ja, det där är farligt att göra. Bra förstår, gula! Bra återbyggnad. Nu ska jag göra mitt bästa. Nej, det ska du alltid. Klipp upp! Kör! Bra Oskar, fortsätt!
Bra pass! I puck! Visar! Bra räddat! Vad var det för ful grej då? Passning efter signalen. Ja, det såg jag inte. Bra sen! Bra pass, Oliver! Bra skott! Skit upp! Bra kämpat, Oskar! Oskar, bra! Bra kämpat, Theo! Bra kämpat! Bra kämpa. Var det kul? Det är kul. Bra, Oliver! Bra sen! Bra passning! Bra, Leo! Härligt! Fortsätt jobba, gula! Bra! Bra, Oliver! Härligt! Oj, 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 oj! Douglas, Douglas. Ja, var det? Jag tror jag hörde tacklas. Det också. Ja, det också. Bra, Oliver. Ni puck. Bra sen. Härligt! Härligt! Bra, Leo! Bra, Oliver! Härligt, Sam! Jobba, grabbar! På direkt! På! Där, bra, Oskar! Härligt! Oj! Bra, Hockey! Bra, Målet! Låt han vara! Låt han vara! Bra, Morran! Bra, Kalle! Bra, Oskar! Bra, Oskar! Jobba nu! Fan, skit i den! David, han har så jävla kladdiga passningar, det är det, eller hur? Bra! Bra kört! Bra kört! Bra kört! Bra jobbat!
Bra jobbat, Clifford! Ännu gula, lägg på den nu! Bra, Louis! Kör, Louis! Kör! Bra, Leo! Nej, det var ingen flipp, du ramlade fram. Den blicken, va? Hur fan? Ja, då. Det är puck! In. Bra, Louis! Härligt! Nej, bra tänk! Kom igen, jobba! Inte! Vi får kolla filmen sen, eller hur? Ja, vi kollar filmen sen. Nu har vi Ronaldo på den där. Bra, Clifford! Det går nu! Bra! Bra pass! Bra kämpat! Härligt! Bra, grabbar! Pappa, om det är något till dig! Oj! Titta på filmen. Kom igen, gubbar, på direkt! Ja! Det är inte så farligt till det, vi gör gärna. Nej, du ser ut att du är. Grabbar, här ska ni stå. Clifford, Borran, backa lite. Oh, bra skott! Mycket målet. Vi tar passen då, Lotte. Ja! Kolla! Oh, bra räddning! Bra kämpat! Nipuk! Ja, Jesper var inte med på noterna, så jag fick blåsa. Bra, Axel! Jag ville kolla om Axel är med. Det var han. Han har så jävla fina reflexer. Alltid samma också. Ja. Bra! Snart ska du in på byte, hörru. Bra pass! Gick det bra, Morris? Oskar, hitta passning! Ja, men Charlsson vart förbannad, för han är alltid och hugger på Charlsson Theo när han har pucken. Oj! Bra pass, Theo! Ja, när de håller på och hugger på henne, eller? Bra, Oskar!
där, bra! Tacka varandra för god match! Tacka varandra för god match! Bra kört! Nej, puckarna avlyser! Puckarna avlyser! Ja. Puckarna avlyser! Puckarna avlyser! Kom igen grabbar, avisen! Nej, inte in där, då tappar vi puckarna. Det är sant. David är inte så dum ändå. Det är sant. Ja, var det puckar grabbar? Varsågod. Nu ska vi titta på filmen. Nej. Vadå för film? Se om det var jäkligt fult eller vad. Ja, det får vi se. Vi får videogranska. Ja. Var det en tripping från Lou eller inte? Nej, det är inte tropp. Inte? Är det bara för att han var i ditt lag, eller hur? Jo, jag kan mål. Det är som vanligt. Alla är oskyldiga. Alla är oskyldiga och alla har vunnit. Ja, precis. Axel har naturligt inneboende så här. Man kan typ ha sett honom slå någon i huvudet med pinnen. Men vad ska man säga då? Nej, jag har på film på telefonen. Nej, it was me. Det är liksom...